Nvidia tokrusar och alla pratar om det. Men jag tror inte ni förstår hur sjukt det här är! Ja, förutom att aktiekursen har ökat typ 16 000 procent på tio år så har även vinsten mer än femdubblats på ett år. Ja, du hörde helt rätt. Mer än femdubblats på ett år. Så Hur är det här möjligt? Hur kan vinsten rusa så här snabbt? Låt mig förklara. Till att börja med, Vad gör ens Nvidia? De gör grafikkort, och de gör väldigt avancerade sådana. Typ bäst, enligt marknaden. Och De behövs för att göra mer och mer avancerad AI. Deras produkter, alltså kallas för GPU, men grafikkort brukar vi säga, är otroligt efterfrågade, och de kan ta mer och mer betalt. Men nu kommer vi till hemligheten till hur detta leder till såna enorma vinster. Här har vi Nvidia. Deras hemlighet är att de är fabless. Fabricationless, fabrikslösa. De tillverkar inte sina egna grafikkort. Det sker istället här borta, hos TSNC i Taiwan. Säg att det kostar Nvidia 100 dollar att få sitt grafikkort tillverkat. så kan de sälja det för 150. Det innebär 50 dollar i vinst per grafikkort. Men Vad tror du händer när alla jagar Nvidia för att de har bästa grafikkorten? Jo, en enda sak händer. Det är att De ökar sina priser enormt. Men deras tillverkningskostnader är typ detsamma. Vad händer då när intäkterna ökar typ till 350 dollar per grafikkort men deras kostnad fortfarande är 100 dollar? Ja, Vinsten går från 50 till 250. En femdubbling! Och Det är därför vinsten rusar. Så nu har du koll på Nvidia. Följ oss Nordnet Sverige för lärdig grej grejer som att...